Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt. Konstant ut i ett ta du vilt. Alla tøyna. Og då så 100 minutter innanlands for bare 195 kroner. Det et garvilt tilpå. Faktisk det vittlasta og i sommar. Sommartøy fast her du vanlig kjemmer teletøy og aft.fo. Fyll færtelefonene kjadar vi sommartøy og den 13. september. Før til det. Rodam, du just buffar her til festivalgästerna. Hur ser det att Santa Coca sig? Dejligt. Dejligt så jag alldeles glädje falskna runt omkring. Ska det där du lägger efter att köra här i dag? Jag lägger bäst att göra en dejlig grillstek. Och jag vet inte, vi har provat så ofta förr och till succé kvar förr så fisk blå vi. Och du har provat förr men och du lyckas som Albert Knox i helt åt akkurat nu. Hur ska buffar just du löpa en sån dag som det? Satsar på en 15 buffar. Vi hoppas. Ja. Tal sig att du inte kommer så långt upp än. Ja nej, vi till längre över sen, men vi ger oss försvarsdagen för klass 6 så ta för ettna så kan vi. Hur ser det Santa och stöja till festivalgäster på hända maten nu i Montla Arbor en coach annars? Dejligt. Man lever sin stämningen och alla glada och supergott väder och man kan inte förlanga det mer, det är alldeles. Och så var det en god buff.